9 A. Välkomna till dagens gymnastikklass. Roligt att se att alla här. Top, make it drop, that's all. That's all. Hon bara tar sats och hoppar i luften. Hej och välkomna till en helt ny video! I dagens video ska vi käka lite tacos och reagera på TikTok, tänkte vi. Man kan se en mukbang fast man kollar på TikTok samtidigt. Ja, typ. Dagens video blir en mukbang slash reagera på TikTok slash karantänsvideo. Ja, vi kan inte ta oss ut och hitta på massa roliga grejer utan vi måste vara hemma. Jag, Alicia och Jerry är sjuka och vi har blivit satta i karantän. Eller jag har blivit det eftersom jag är coronatestad, jag jobbar inom vården. Eftersom vi är i karantän så tänkte vi att vi hittar på någonting hemma med det vi har. Därför så blir det taco mukbang och TikTok. Ska vi börja med att lägga upp lite mat kanske? Mm. Kan jag få ett bröd istället? Vill du ha bröd? Bröd först. Jag vill också ha bröd. Okej, vi börjar och gör Johnny så, lite tacos. Det där lät som klister. Ja, de låter lite så konstigt när man plockar upp dem. Passar perfekt på tallriken. Och den här tacosen, helt vegetarisk. Hon har kolla lite hon har i sin. Tycker du att hon har lite? Ja, jag har ju svinmycket. Och man måste kunna stänga dem också. Det är faktiskt tredje gången som jag testas för corona. Jaha. Det är inget roligt test att göra. Alltså man får typ en pinne uppe hit, va? När man... Det är en pinne som typ, eller en topp som är så här lång. Först så drar de den i halsen så här, kör runt den. Och sen så tar de den här pinnen som är så då, eller topsen, och för upp den i näsan så att det bara är en sån här bit utanför. Och sen snurrar de den 360 grader och så drar de ut den. Alltså det där låter så jäkla äckligt. Det är inte jättetrevligt faktiskt. Nej, alltså det låter inte trevligt. Kevin, i den här videon kan du väl sluta prata? Kevin har kommit in i någon period nu så att han byter så här dialekt var och varannan dag. Nu senast så har det varit skånska dagligen här i ett par veckors tid. Vi får väl se vad det blir härnäst. Jag tror det kan bli göteborgska. Jaså? Men vill du veta vad jag såg idag? Ja. Jag gick upp på tön och då var det såhär. Göteborg hade filmat att det hade kommit en jättestor haj dit. Ja, det såg jag. Det var en sån här platt. Måste på tacosen ananas. Nej. Såklart. Det går inte. Alltså kan jag få lite crisp. Skulle inte vi kolla på TikTok? Jo. Man får bara ta en hållare bäst innan. Jag vet inte, det är min. Jag måste bara ringa Katrina, hon har ringt mig 20 gånger. Jag blir lurad att det har hänt någonting. Ja, vänta, jag bor ringa henne då. Ja, hallå Katrina, har det hänt någonting? Är allt okej? Mamma, hej. Nej, jag ska bara fråga om jag får ta en bulle. Nej, Katrina, på helvete. Har du ringt mig 20 gånger när jag är på jobbet för att fråga om du får ta en däckad bulle? Ja. Nej, Karina, så får du verkligen inte göra. Jag trodde att det hade hänt någonting. Något farligt. Jag är på jobbet. Kan du ringa på honom? Hej. Får jag ta en då? Nej. Hej då. Ja, sen är jag på väg, Karina. Ring ut en enda gång till. Hej. Dumma mamma, dumma. Hörde ni hennes småländska? Ja. Har ni inte sett henne innan? Nej. Om du har sett henne? Mm. Alltså jag tycker att hon är så rolig på grund av småländskan för att hon låter exakt som eran mormor när hon härmar den här äldre kvinnan.
när hon är mamma-karaktären. Hör ni inte det? Nej. Hör ni inte att hon pratar som mormor pratar? Nej. Hon är likadan. Ni ringer inte en gång till. Ja! Visst? Men det är hon fett lik. Ska vi ta nästa? Mm. Nio om! Välkomna till dagens gymnastikklass. Roligt att se att alla här. Nu ska vi spela brännboll. Nu är det incheckning. Så alla lyft snusdosor och Power Kings ska ner i väskan igen. Lovisa! Jag har mens. Sara, Leila och Frida. Walla, vi alla tre har också mens. Emily, jag hade ägglossning förra veckan och känner fortfarande av efterverkarna. Ja, Ahmed. King, jag fastar. Hej, jag så. Ahmed och Amin. Det var man då för 4 månader sen. Julia. Min lilla systers hamsters faster gick bort i natt under oroliga omständigheter. Alltså jag känner mig inte kapabel att ha gympa idag. Nio om! Jag gillar att hon kan härma alla. Hon var skitgrym. Ingen av de här människorna hon låtsades vara lärt som den andra. Och hennes skånska, hon låter som en riktig sån här lärare faktiskt. Hon låter som en sån här skånsk lärare som jobbar på dagis. Visst, ja. Skål. Vänta. Den här med så långt. Oj, jag drack redan. Sorry. Ska vi köra? Ta för papper. Ta det här. Nej. Nu kör vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vilka är det här? Ni och pappa. Exakt. Alltså, ni vet om hur många trappsteg vi har. Ändå räknar jag för detta. Ja, och de räknar trappstegen varenda gång vi går i trappan. Typ som att stegen ska bli fler eller att det ska saknas något steg. Ja. Idag blev det bara 47 när jag gick upp först efter skolan. Jag fick panik. Jag tänkte bara, du har tagit bort ett trappsteg. Då tog du ett dubbelsteg någonstans. Ja. Du måste du ha gjort. Eller rycka bort fel, eller räkna fel. Ja, men om inte de räknar högt så går de att räkna tyst. Ja. Alltså de räknar stegen varenda gång vi går i trappan. Jag brukar räkna i huvudet. Tjockis! Var tjockis! Min pappa är tjockis. Vänta. Tjockis! Nej, jag måste pausa här nu. Jag måste göra en ny taco. Så. Kan du ta den? Är chockis, din pappa är chock. Kellor man 20 bit. Åh, det går lite på mycket kvar alltså. Jag har inte mycket kvar alltså. Jag måste klara mig hela månaden. När får jag tillbaka dem i så fall? Kellor man 20 bit. Va, du skämtar med mig va? Nej, alltså sluta, du klart du får 20 kronor. Ta 500 så du klarar dig. Kellor man 20 bit. Åh, det går lite på mycket kvar alltså. Jag har inte mycket kvar alltså. Jag måste klara mig hela månaden. När får jag tillbaka dem i så fall? Det här är sant. Kellor man 20 bit. På riktigt? Va, du skämtar med mig va? Nej, alltså sluta, du klart du får 20 kronor. Zeus! Det här är anledningen till att vi aldrig någonsin kommer köpa en katt, så att ni vet. Den håller hennes ben. Den tar hennes ben med klona och biter henne. Ja, men vad fan, katten bit. Blackie skulle aldrig kunna göra sån där skada som den där katten. Hon gjorde ingen skada. Kolla. Du tror inte att hon har fått rivsår och bitmärke, eller? Zeus! You don't do that!
Kolla, den är galen. Zeus! Katter är galna, mango. Den här känns som jag har sett. Hur svenskar dricker vatten. Fyrspipor. Alltså vet ni? Det värsta är att det där är sant. För att vi tar vatten för givet här i Sverige. Vi är så respektlösa när det kommer till hur vi förbrukar vatten. Alltså vissa länder, där behöver man gå flera mil för att få hämta vatten. Här, vi spolar upp ett helt badkar, vi badar i 2 minuter, sen häller vi ut det. Vi har vattenkranen på när vi borstar tänderna. Vi har vattenkranen på när vi diskar, vi stänger aldrig av det emellan. Vi går och sköljer av glaset 50 gånger, fyller ett helt glas, dricker några klunkar och häller ut resten. Mm. Det låter exakt som Kevin. Ja. Varför gör du det? Det måste du sluta med. Mm. Ibland dricker jag bara häller ut och ställer det där. Ja, men då behöver du bara hälla upp lite vatten i fortsättningen. Men jag känner inte för det. Mamma! Det är jag. Där det står där borta ibland. Alla gånger Alicia har bastat mig när jag stått här bakom i vårat godiskål och bara ätit här i lugn och ro och njutit av godisen, och så hör man henne tick tick komma och man bara trycker in det i munnen. Ibland hinner du inte ens innan jag ser det. Nej, det gör jag inte alltid. But there's a challenge, you walk down the stairs, you skip a step with this thing you gotta look at. My toes looking mad, but you can't see shit. Alright, so I'm on. Är det något Snapchat-filter? Jag gick upp på TikTok. Finns det på TikTok-filter? Ja. Gör det här inte. Nej, är du galen? Vi kommer slå ihjäl. Men... So there's a challenge. Det här var en telefon. Nej, det är hela handen. Han trillar ju ner. Skip a step with this thing. Jag kollar hans fot. My toes looking mad, but you can't see shit. Alright, so I'm on. If you ever find yourself getting choked from behind, do these steps. What the? Grab the attacker's arm, swing your legs up and then down, and then step behind the attacker to release. If you ever find yourself getting choked from behind, do these steps. Han tar, hon håller hans arm och hoppar i luften och drar sig framåt. Nej, det här måste vi testa med pappa. On the top, make it drop, that's all. That's all. Men du håller fortfarande fel. Nej, jag har spelat in. Jo, det hör vi. Släng dig åt som fan nu. Och bara ta sats och hoppa i luften. Okej, nu vet du exakt hur du ska göra om någon överfaller dig, okej? Okay? Nu ska vi se. Kom hit Kevin, nu ska du testa. Anna, Sverige. Ja. Var du ute på kameran? Jag tog bara lite gurka fram. Kom nu. Du måste också kunna försvara dig. Nu hoppar du så högt. Du tar dina, nej, händerna, en hand där och en hand där. Och nu hoppar du så högt du kan med benen i luften. Ta din arm runt min hals. Så. Och sen knyter du den. Ja, fast inte denna runt min nacke. Nej, den ska det. Ja, men du ska inte låsa. Okej. Okay. Ta upp den här. Så vad ska du komma med? Du ska hålla så. Här? Ja. Men här är ju inte ens... Nej, men du ska hålla så. Okej, kör. Okej, nu ska jag komma loss. Ja. Jag låtsas att vi är in fight. Det var allt för den här videon. Kalla den för mukbang, reagera på TikTok. Karantäns vloggvideo, vad ni vill, jag har ingen aning. Det blev en video i alla fall. Hoppas att ni tyckte att den var rolig att kolla på. Glöm inte lämna like och glöm inte subba på kanalen om du inte redan gör det. Så ses vi i nästa video. Ha det gott. Hejdå!